Jastur! Hallur! Ja, jag heter Elmer. Kanske du har hört om mig? Jag är den sötaste vin på Sesam station. Jag vet den ljusa i målet. Ska Vill du gå på dejt med mig? Så här ska jag se om jag får dig. Nej, det går inte. Men här! Hils på min gode vän! Melvin! Melvin! Så, vi är nåt till! Hallå, fortäl lite om dig själv, Elmer, Melvin. Hej, jag heter Melvin. Han är en superhelt. Jag är en superhelt. Och sammen har vi väldigt många morsor med äventyr. Och sammen... Ja, och sammen har vi många morsor med äventyr. Eller vad? Ha det!